Smärta hos äldre är något vi alla ställs inför i vår klinik och det innebär sina speciella utmaningar. Och jag kommer nu ha en dragning där vi tar lite av fallgroparna och en del tips och råd om hur vi hanterar detta på ett bra sätt. Jag har en huvudheadline här som jag vill dra här från början. Och det är start low, go slow. Och det följer den här dragningen rätt igenom. Så det är någonting som jag kommer ihåg från det här tipset eller rådet. Start low, go slow. Vad är då äldre? Ja, traditionellt sett har man valt 65 år. Det hänger väl ihop med pensionsåldern. Och det kanske inte längre är helt adekvat. Men det är det som gäller nu i alla fall. Och som ni ser från 65 år upp till Carl, 111 år, är nästan 50 år, så det är ett väldigt stort åldersspann och man kan ju subindela om man vill. Carl i så fall äldst. Men förutom att det är stort åldersspann är det ju också förstås stor variation i hur man har åldrats. Så det är ju organspecifika ålderstecken varierar väldigt mycket inom samma åldersgrupp. Så det är ju den biologiska åldern som har betydelse och inte den faktiska åldern. Men okej. Okay. Och vi är ju vana, vi pratar om befolkningspyramiden. Men när vi tittar på den här grafen som beskriver alltså åldersfördelningen i Sverige med åldersspannet här på y-axeln och antal personer i varje åldersgrupp. Så ser jag att den snarast har en kupolform och vi ser också att vi har en allt större andel här bland de äldre i vår befolkning. Cirka en femtedel av befolkningen är över 65 år och det gör ju att vi har cirka 2 miljoner äldre i landet. Och lite olika studier har studerat detta på olika sätt och man har kommit fram till lite olika uppgifter om hur vanligt det är med kronisk smärta bland äldre. Men om vi lågt räknat har vi i alla fall 25%, en fjärdedel är det äldre skulle besväras av kronisk smärta. Och det gör att vi åtminstone minst har 500 000 äldre med kronisk smärta. Så det är ett stort problem. Och tittar man då till exempel på patienter eller personer i äldrevården, institutionsboende, så är det en väldigt stor majoritet som har kronisk smärta. Smärta är också den vanligaste orsaken att äldre söker vård. Och när vi behandlar smärta så är det förstås viktigt att vi vet vad det är som orsakar smärtan. Att vi gör någon form av basal smärtanalys. Och det är till allra största delen muskuloskeletal smärta det handlar om i den här åldersgruppen. Cirka 10% har neuropatisk smärta. Och vad händer då med kroppen när blir äldre? Men se på Jerry här. Han vägrar bli gammal. Och det gör han helt rätt. Han håller sig i trim och gör vad han kan för att hålla sig i god form. Han fuskar lite grann med testosteron och så. Men han är i fin form. Men hur mycket Jerry än vägrar att bli gammal, så kan han inte riktigt hindra att vissa åldersförändringar ändå kommer med åren. En förändring är att vi får en ökad andel fett och mindre kroppsvatten. Så att distributionsvolymen för fettlösliga ämnen ökar. Och detta innebär för en förlängd halveringstid för fettlösliga ämnen. Vi får också en nedsatt metabolism i levern. Det har inte så stor betydelse för behandling av äldre, vilket däremot den nedsatta njurfunktionen har. Och här är en graf som ska beskriva detta. Om vi har då GFR på y-axeln som en markör för njurfunktion och vi har åldersförändringen här på x-axeln. Så kan vi se att vi har en successiv försämrad njurfunktion med åren. Och från 30 år till 75 år har vi generellt sett en
sänkningen, minskning av njurfunktionen med cirka 50%. Och tittar vi då på GFR under 60 som ett som en gräns för njursvikt, så ökar nu exponentiellt här med ökande ålder. Och i 80-årsåldern har cirka nästan 30% har en njursvikt. Samtidigt så har vi en ökad förskrivning av läkemedel med stigande ålder, vilket gör att analgetika och läkemedel och nedsatt njurfunktion är ju någonting vi hela tiden måste tänka på. I övriga förändringar så ser vi bland annat i hjärnan att vi har förändringar, olika degenerativa, neurodegenerativa förändringar som då kan innebära till exempel att vi är känsligare för sedativa analgetika på centralnervös nivå, och vi blir också betydligt känsligare för biverkningar med stigande ålder. Andra åldersförändringar är ökad risk eller tendens till urinretention, obstipation. Det är också en känsligare slemhinna som har betydelse för när vi ska behandla dessa patienter. Rent patofysiologiskt, hur vi reagerar på smärta, har också sina förändringar med ålder. Vi pratar och märker att vi har en förhöjd smärttröskel, och det har man kunnat visa experimentellt, en ökad smärttröskel både för stimulering med smärtsam mekaniska stimuli, värme och kyla. Och förhöjd smärttröskel har också en störd smärtmodulering. Om vi tittar på de nedgående modulerande barnsystemen, de är ju faciliterande och inhiberande. Och här har vi en obalans med en ökad facilitering av smärtan. Och detta innebär att denna patientgruppen alltså har minskat skydd mot akut smärta, samtidigt som man har en försämrad möjlighet att modulera smärtan, vilket innebär att man får en förstärkt smärtupplevelse. Och det, om vi tänker lite grann i kliniken, så tycker jag ändå att man kan se det här många gånger. Tittar vi på patienter med demenssjukdomar, så är det en särskild grupp och innebär särskilda utmaningar. Demens ökar förstås med stigande ålder, och i 90-årsåldern har cirka 50% av patienterna någon form av demens. Och den finns av olika slag. Den kan vara cerebrovaskulär, det finns Alzheimer med flera. Och det innebär lite olika, men jag går inte in i detalj på detta. Däremot innebär ju smärta i den här gruppen en särskild utmaning, då vi patienten ofta inte kan beskriva det på ett bra sätt själv, utan vi får gå på beteendesymptom istället, och då inte minst på förändrade beteenden hos en patient. Dessa beteendeförändringar kan ju också misstolkas många gånger, och man behandlar dessa patienter med psykofarmaka av olika slag, vilket kan öka förvirringen och ha en kontraproduktiv effekt. Det finns flera studier på det här med smärta hos dementa. Bland annat har man studerat en grupp av patienter med höftfrakturer och jämfört kognitivt intakta patienter med patienter med demenssjukdom, och sett hur man behandlar dessa smärtmässigt, och ser en klar underbehandling hos gruppen med demenssjukdom. Just vad det gäller evidensläget för hur vi ska behandla demenssjuka patienter med smärta, så är det ganska knapert, men man kan i alla fall säga att det finns evidens för att ha en stegvis behandlingsmetod. Det vill säga att man, inte som vi vanligtvis gör, att man behandlar med multimodal smärtanalgeser från början, utan att man behandlar med enskilda preparat, går in med dem successivt och utvärderar effekten. Sen går man in med antingen ökar man dosen eller går in med ett annat preparat, och hela tiden har en utvärdering innan man går vidare. Eftersom man har en klart ökad biverkningsprofil, ökad känslighet och förlängd halveringstid. Då dessa patienter kan beskriva sin smärta själva på ett bra sätt, så kan man ta hjälp av olika skalor. Detta är väl den mest använda, den här ABI-skalan, där man alltså med hjälp av olika kroppsuttryck och beteendeförändringar värderar och graderar de här symptomen, och sen får en summera detta och få en skattning av,
har patienten ont och hur ont har patienten? Den Abbey-skalan är väl den mest använda skulle jag säga. Och den utfogas här. Analgetika då. Ja, det är begränsat med studier just på den här patientgruppen. Så det är en del erfarenhet och sunt förnuft som får råda här. Men det är en biverkningskänslig patientgrupp och det är en vanlig inläggning för dessa äldre att man läggs in för biverkan av just analgetika också. Vi har lite olika läkemedel. Om vi börjar med paracetamol så betraktar vi det som ett tämligen biverkningsfritt preparat, men det har ett snävt terapeutiskt intervall. Och inte minst i den här gruppen så är spannet från terapeutisk dos till toxisk dos ganska litet. Så man ska hålla sig i så låga doseringar som möjligt. Man har sett att vid långvarig paracetamolbehandling så kan man faktiskt utveckla kronisk njursvikt. Maxdosen till denna till äldre är 1 gram gånger 3. Men det innebär inte att alla dessa patienter ska ha just 1 gram gånger 3, utan håll så låg dos som möjligt. Och har man djupsvikt så bör man reducera dosen ytterligare. 500 mg gånger 4 till exempel. Och låt inte patienten slentrianmässigt stå kvar på paracetamol. Även om patienten är ont bör man ju utvärdera om paracetamol har en smärtlindrande effekt. Sätt ut, bedöm och värdera om patienten ska stå kvar på paracetamol eller inte. Tittar på annat vanligt preparat som NSAID så har detta en rad för oss kända biverkningar. Men var en av dessa biverkningar är mer framträdande i den här gruppen. De har känsligare slemhinna och utvecklar gastrit ulcus i högre utsträckning än andra yngre. Man har en ökad risk för vätskeretention och utvecklar hjärtsvikt. Den kardiovaskulära risken finns ju även här, mer framträdande vid högre doser och längdtidsbehandling, men den finns här. Och så är det förstås den negativa effekten på njurfunktionen. Var och en av de här biverkningarna är ju potentiellt livshotande när de blir nyutvecklade. Så att generellt sett kan man säga att NSAID bör undvikas till äldre. Ska man använda NSAID så ska man använda absolut lägsta effektiva dos och göra det så kort tid som möjligt. Helst inte mer än en vecka. Så är det opioider då. Kodein rekommenderas inte till äldre. Tramadol har också biverkningsprofil som gör den olämplig att behandla äldre med, bland annat förvirring. Sen finns klor och illamående också, men tramadol rekommenderas inte till äldre. Morfin är ju standardopioid, och den kan mycket väl användas till äldre, men man ska vara medveten om att morfin har aktiva metaboliter, och har man en patient där man kommer upp i högre doser eller en patient med njursvikt bör man absolut överväga att byta till annan opioid. Övriga opioider tittar vi på buprenorfin som finns då i transdermala plåster som byts var sjunde dag, norspan. Så har det fördelen att man inte är så beroende av elimination via njurfunktion, så att den är tämligen okänslig för detta. Är studerat på äldre och fungerar väl, till exempel vid artrossmärta. Hydromorfon är betydligt mer potent än morfin, oxycontin, cirka 7 gånger mer potent än morfin, och är användbart man kommer upp i doser, framförallt då i palliativa situationer. Oxycodon har den fördelen att man har en mer förutsägbar biotillgänglighet, och man har inte heller några aktiva metaboliter av betydelse. Kan bli fördelig kombinerat med naloxon i targenik för att motverka utveckling av obstipation. Sen har vi tapetadol, Palexia, som egentligen är ett gammalt preparat men ny lanseras, och den har en effekt både på myoreceptor eller opioidreceptorerna, men också en noradrenalin återupptagshämning, så att den slår på två funktioner. Har prövats på äldre och man har sett en bra biverkningsprofil. Viss reservation för att just det här ekvipotensförhållande
till överopioider inte är helt tydligt kanske. Fentanyl finns transdermal form, kan vara ett alternativ till buprenorfin när man kommer upp i doser. Och så metadon. Metadon har en rätt så svårförutsägbar halveringstid och även knappast ett allmänt. Det finns ingen allmän rekommendation att använda till äldre mer än man vissa specialister som är väl förtrogna med användande av just metadon. Tittar vi på tillfällen med neuropat smärta så är det möjligt att behandla detta med gabapentinoider, gabapentin och lyrika. Dessa utsöndras med djur, med urinen och beroende av njurfunktionen. Vilket gör att man ska vara väldigt försiktig och starta med absolut lägsta dos och trappa upp väldigt, väldigt långsamt. Rätt så vanligt med biverkningar i denna gruppen. Yrsel, ataxi. Ofta kommer man inte upp i mer än utdosen bland lite äldre. Tricykliska, då har vi Saroten som vår drug of choice många gånger. Men det är en dirty drug. Med rätt så besvärliga antikolinärga biverkningar och vanlig förvirring och man får bara väldigt försiktigt och många patienter tål inte mer än 5-10 mg även om man delar rekommenderar en maxdos på 50 mg. Men många gånger får man stanna på allra lägsta dosen. Då kan Sensaval vara ett alternativ som har lite bättre biverkningsprofil och inte så mycket antikolinärga biverkningar. Alternativ är moderna antidepressiva som SNRI-preparat. Med dessa biverkningskänsliga patienter kan man fördel använda lokalbehandling med lidocain, capsaicin eller diclofenac. Men det är lite bökigt att applicera detta och använda det så det kräver ju en viss patientcompliance eller att det finns hjälp att tillgå. Men det är klart ett bra alternativ, väl värt att överväga. Och förstås så är det en fördel man kan använda icke-farmakologiska preparat. TENS är inte så väl prövat just äldre, men det kan väl vara väl värt att pröva med tanke på att det inte ger så mycket biverkningar. Däremot finns det evidens för att kognitiv beteendeterapi kan hjälpa äldre med smärta, inte minst för att förbättra livskvaliteten. Det finns också studier som visar att fysiska träningsprogram kan hjälpa. Det är aldrig för sent att börja och man kan bygga muskelmassa ända upp i 100-årsåldern. Och förstås, avlastning. Arbetsterapeuten har en jätteviktig funktion att ta fram hjälpmedel och avlasta patienter för sånt som gör ont. Akupunktur, värme och kyla är väl inte så väl visat att det skulle hjälpa i denna gruppen. Så återigen, start low, go slow, start high. Goodbye.